Södertälje fotbollsarena så tog Syrianska mot IFK Norrköping 2561 kom för att se den här matchen. Syrianska på en 15:e plats med bara en inspelad poäng. IFK Norrköping låg nia med 6 inspelade poäng. Och det var Syrianska som började den här matchen allra bäst. Och en lång passning hittar fram till Charbel Thomas som mycket elegant lobbar in 1-0 över Andreas Lindberg. Det där var Syrianskas första mål i årets allsvenska. Givetvis Charbel Thomas först också. Och hur vackert som helst lägger han in den här bollen. Han har blicken klar över vad målvakten är och visar upp väldigt fin teknik här. Charbel Thoma som gör 1-0 målet då för Syrianska redan efter 6 minuter spel. 31:a minuten och Imad Khalili får rätt mycket yta, spela in den till Gunnar Eira Thorvaldsson som vänder bort Suleiman Sleiman och rullar in 1-1 målet, hans tredje mål den här säsongen. Och det är alldeles för lättvindigt som Norrköping kommer fram. Khalili vänder och Gunnar Eira Thorvaldsson har inga bekymmer att skapa yta för sig själv och Dwayne Miller chanslös i den här situationen. 2 minuter senare så kommer en ny möjlighet för IFK Norrköping. Imad Khalili är det som testar från distans. Dwayne Miller är på den där och tippar den via ribban till en resultatlös hörna. Bra skott ifrån Imad Khalili och Andersson hade hoppats på lite mer i den här situationen. Istället så blir det straffspark för Syrianska i den här situationen. Det sker i 35:e minuten och han signalerar för en hand, så ser vi tydligt här Kristoffer Telo är det som agerar handbollsmålvakt och får också det röda kortet visat av domare Kristoffer Karlsson. Så straff och en man mindre för IFK Norrköping efter bara 35 minuter spel. Charbel Thoma kliver fram och hur säker som helst vid straffpunkten gör sitt andra för kvällen och Syrianska tar återigen ledningen med 2-1 den här gången. Andreas Lindberg kan inte förhindra Thoma från att trycka in den här straffen. Tungt givetvis för Norrköping med en man mindre. Det blir inte bättre av att man slarvar i uppspelsfasen. Dinko Felic får den här bollen och lirar vidare till Alexander Michel som tar god tid på sig, tittar upp vad målvakten är och så trycker han in 3-1 målet för Syrianska. Det där var hans första mål den här säsongen och Syrianska tar en rättvis seger på Södertälje fotbollsarena och gör också 3 mål på köpet när man klättrar upp i och med den här segern till en 14:e plats. Norrköping, de åker ner till en 10:e.